Här kommer en av mina favoritböcker. Den fick jag av min svärson när jag fyllde år förra året. Art for Mindfulness Vintage-mönster. Den här är skitmysig. Jag tror jag ska ta och bläddra så här i denna för att spara mina händer lite. Den har bra papper, tjockt och bra. En bild på varje sida och så är det något sån här gulligt citat på andra sidan. Som jag inte brukar läsa. Så vi bläddrar på. Nu saknas det några bilder som vanligt. Eftersom jag river ut dem som ni vill. Oj! En del bilder är jättetråkiga. Och en del är så jäkla fina. De allra finaste bilderna i den här boken, de har jag ju redan plockat ut. Så att de får ni inte se. Jag har väl målat 3-4 tror jag. Eller 5 bilder i den här boken. Visst är det härliga bilder? Inte den. Eller den kanske blir fin när man väl målar den. Den var härlig. Såna gillar jag. Den var fin. Nej. Ja. Jätteskoj. Den var läcker. Åh, oh, pillepill. Svampar. Vad skådar mitt norra öga. Såna här bilder gillar jag med. Tycker de är skitfina. Jättefin bok det här tycker jag. Den gillar jag med. Nej, Blillblå, du får inte komma hit. Han heter inte Blillblå kan jag säga, hunden. Han heter Bilbo. Men min äldsta dotter kallade honom för Blillblå en gång. Och sen blir det att jag kallar honom för Blillblå hela tiden. Nej, bort med näsan. Där hade jag dratt ur några bilder. Så, här är bara lite sån här. Det är några i början som är lite halvmålade för att man ska få lite inspiration kanske, jag vet inte. Så, där har ni den. Art for Mindfulness Vintage-mönster. Killevippen på er mina små gullvippor.